Hej och hjärtligt välkomna till Horse One Studio. Idag ska vi prata om Lövsta Future Challenge och med mig här har jag Marina Mattsson, Tine Wilhelmsson-Silvén, Stefanie Holmén och Jens Fredriksson. Välkomna hit. Tack. Tine, du var med från början när Lövsta Future Challenge drog igång här för 3 år sedan. Vad var grundtanken från början när ni startade upp det här? När vi var ute och tävlade i Europa mycket så tittade Lusson och jag, Nator och jag, mycket på hur tävlingen gick till där. Och vi kom fram till att vi saknade en hel klass egentligen här i Sverige. Det var i Tyskland och det var för första var det U25, alltså Grand Prix för ryttare upp till 25. Och sen så var det unga hästar som gick en lättare Grand Prix. Och de två klasserna saknade vi egentligen helt. Och det var serier i Tyskland och vi tyckte det vore så spännande och vi kunde göra något liknande här. Mm. I år har ju även hoppningen tagits in här i Lövsta Future Challenge. Hur gick tankarna kring det? Ja, det är jättekul att vi kan få med hoppningen också. Det vi har velat hela tiden gäller att hitta ett bra koncept och att någon kan också få fram ett bra helhetskoncept som fungerar. Mm. Och det tror jag att vi har gjort nu. Det är jättekul. Mm. Just det här att dressyren och hoppningen ska samverka, det är ju en lite röd tråd genom Lövsta Future Challenge. Jens, vad tycker du om det? Jag tycker det är väldigt viktigt. Det är ju inte bara själva ridningen utan man lär sig av varandra vad gäller management och upplägg och långsiktig träning och hästrekrytering och sådär. Så det är inte bara ridningen, men även i ridningen så tror jag att de bästa hoppryttarna har en väldigt bra gymnastisering och dressyr. Och det kan man ju ta hjälp av. Och är man generellt för dålig på att ta hjälp emellan disciplinerna? Jag tror vi är ganska bra i Sverige i alla fall. Jag har ju fostrat så från början. Jag har ridit mycket för Kyra och nu rider jag för Lussan och Eva-Karin och Anders Lindgren. Så att jag, för mig är det en nyckel. Jag vet att Steffi också rider dressyr och jobbar med sina hästar. Och det ser man ju på dem, att de är smidiga och bra. Och så där. Så att jag tror att det är en nyckel många gånger. Och hur ser det ut för er dressyrryttare? Jag tror att det är jätteviktigt för oss också. Det är ju det vi vill lite grann få fram. Jag tycker det är otroligt inspirerande att både lära känna och ta del av hur alla rider och tränar och vara öppen för det här. Och framförallt desto yngre ryttare, desto viktigare är att man är bred i sin kunskapsbas. Men det är lika viktigt sen, för som jag ser det så är det inte hoppning eller syr utan det är ridning. Och det är att ha en trevlig häst att rida på, oavsett om jag vill hoppa ett hinder eller om jag gör en piruett. Egentligen är grundarbetet väldigt lika, till och med om vi pratar om ridningen. Och sen är det ju överhuvudtaget, hästen är ju en del av vårt liv, oavsett vilken gren vi rider. Och om vi pratar lite om de yngre ryttarna. Jens, vad tror du är det viktigaste för att ta fram och utveckla bra unga ryttare, talanger? Ja, det är kunskapsöverföring tycker jag är viktigt. Att komma ihåg att i den här sporten så ska man vara som bäst när man gör seniormästerskap. Och kanske inte fokusera för mycket på tidiga resultat utan mer på att bli en skicklig ryttare och hästmänniska. Skapa ett management som fungerar hela vägen. Det tror jag är det viktigaste. Ser det likadant ut på dressyrsidan? Ja, det gör det absolut. Och sen är det ett väldigt stort hopp från att vara young rider till att bli en senior Grand Prix-ryttare. Och det här ska ju vara ett sätt att det ska vara lite närmare och kanske man ska kunna se målet lite tidigare och se att det faktiskt går och det finns ett delmål på vägen. Mm. Vilket är då den största utmaningen när man går från ung ryttare till senior? Steffi, vad säger du? Jo, men absolut. Det största steget att ta det är just från young rider till senior. Mm. Så den här U25-kategorin är verkligen efterlängtad och välbehövlig. Mm. Och jag känner ju själv nu att får jag chansen att vara med och kvala in till Lövsta U25-challenge som går i Göteborg så hoppas jag att jag kan vara med där och se och lära från de bästa seniorryttarna. För det är bästa sättet att lära sig från de som redan är bäst. Mm. Hur mycket betyder det för ens utveckling att faktiskt få rida på en sån arena och möta de här ryttarna? Men det betyder otroligt mycket att få komma in i den atmosfären som man vill tävla i. För det är enorm skillnad att vara i den atmosfären mot att rida en vanlig nationell 1,50 hemma. Liksom. Och sen även att man känner sig att de vill satsa på oss yngre ryttare. Vi blir sedda och de vill satsa på oss till framtiden. Det ger också en nytändning. Liksom. Jens, du coachar ju många av de här yngre ryttarna. Hur lägger du upp din träning för dem? Ja, allting utgår ju från den egna viljan. Så att finns det ett stort kunskapsintresse och intresse att utveckla så är det ju ganska lätt. Det är egentligen bara att sprida väldigt sund, god, hästvänlig träning. För i slutändan så är det så att det finns ju en mängd olika metoder. Men om man lär sig att rida grundridning och gymnastisering och på ett bra sätt så håller det hela vägen. Annars är det väldigt lätt att man blir en så här one horse wonder. Det är att man passar ihop med en häst och man flöjtar omkring lite där och gör vissa resultat. Och sen blir det väldigt svårt att komma igen. Så att, kan man lära sig att rida ordentligt, precis som Tinne säger här från början. Och, så spelar det inte så stor roll för man ska göra hoppning eller dressyr. Utan det gäller att kunna använda sin häst på bästa sätt.
Marina, du ska rida i Friends här nästa vecka i Love Star Future Challenge. Hur mycket har det betytt för dig? Det har betytt otroligt mycket för mig. Jag har ju fått lyckan att få rida finalen de två föregående åren också, fast på en annan häst. Och jag känner verkligen att jag har tagit mig väldigt mycket framåt i min ridning. Och just att få rida på de här arenorna och få se alla stora ryttare på framridningar och få vara i den atmosfären ger otroligt mycket. Mm. Hur ser upplägget ut innan en sån här tävling? Hur långt i förväg börjar man planera? Ja, man började planera redan i början av säsongen och för att kunna rida alla kvaltävlingar och få in så med träning och viloperioder för hästarna också. Och det är en väldigt bra tävling det här att bygga upp hästen inför. Just det att du har de här kvaltävlingarna som ligger utspridda under året så kan du lägga upp en väldigt bra plan utan att det blir för mycket tävlingar. Det är också en ganska bra värdemätare för att se hur de här ryttarna står sig internationellt. Jens, vad säger du om det? Men det är fantastiskt bra. Och lite det, nu står vi här i Flyinge här med otroliga traditioner. Vi har mycket kunskap i Sverige. Men det har varit under en period ungefär så att om du inte åker internationellt och tränar och tävlar så har du ingen chans att vara bäst. Men just med Löfsta Future Challenge så tror jag att vi kan ändra det. Jag tror att faktiskt man kan, delvis måste man vara utomlands och kanske träna och tävla. Men jag tror till, man kan ha en bas här hemma tror jag och utvecklas till toppsport i Sverige. Och det känns ju jättekul. Tina, dressyren är inne på sitt tredje år här nu. Har man kunnat se någon skillnad i svensk dressyr? Ja, absolut. Jag tror att alla ryttare som deltog första året har klivit steget upp till att rida senior Grand Prix sen. Så det är ju jätteroligt att de har faktiskt utvecklats och kunnat vara med och tävla på internationell nivå i stora Grand Prix också. Så att det ger verkligen utdelning. Ja, det är inte bara de unga ryttarna utan även de unga hästarna som lyfts fram här. Jens, vad tror du är de viktigaste parametrarna för att matcha fram en lovande ung häst? Ja, det är ju självklart att man har en långsiktig satsning. Men det jag tycker är så himla kul med det här är att de här unga ryttarna nu har kanske chansen att hitta en riktig hästägare. För de unga hästarna kommer på plats, de kommer i rampljuset. Och i slutändan så ingen ryttare bättre sin bästa häst. Så att det gäller ju att uppmuntra de unga ryttarna att hitta konsortier eller hästägare som vill långsiktigt satsa. Inte bara köpa en häst, rida ett år och sälja. Utan de har chansen nu att hitta sina hästägarpartners för livet. Och det är bara så att utan hästägare så är det väldigt svårt att lyckas. Så det tycker jag är kanske en av de viktigaste bitarna med det här. Att hästarna kommer och synas där det finns folk. Och det blir lätt att motivera och försöka inspirera till att hitta hästägare sina hästar. Mm. Finns det några skillnader eller likheter där i hur man matchar fram en ung häst? Om vi pratar dressyr mot hoppning. Ja, jag tror kanske dressyr. Dressyrhästarna skolas lite mer om man säger. Och är de bra så är de bra. Det är väldigt sällan en lite halvnormal dressyrhäst kommer att bli en superstjärna. Utan de är lite antingen stjärnor hela vägen. Hopphästarna så kan det vara en sån här riktigt late bloomer. Man undrar, var kom den därifrån? Och så, för den har inre egenskaper som gör att den helt plötsligt blommar ut och kan vara en jättebra häst ändå. Så det tror jag är en skillnad. Är det någon, vad säger ni på dressyrsidan? Men jag tror framförallt just med de unga hästarna att de som satsar kanske på unghästtävlingarna och årgångstävlingarna får ett nytt delmål. Det finns väldigt många fler ryttare idag som satsar mot Grand Prix genom Löfsta Future. Mm. Det är inte så långt borta, det är inte ouppnåeligt. Och det gör att en mängd ryttare, även professionella ryttare, kanske också får behålla hästarna längre för att utveckla dem ända till Grand Prix. Och den tanken fanns nog inte riktigt innan. Nej. Både dressyrhästarna och hopphästarna, de kvalar ju på ett antal tävlingsplatser runt om i Sverige. Hur viktigt är det med standarden på vanliga svenska tävlingar? Det är ju jätteviktigt att erbjuda bra tävlingar och vi försöker vara med och påverka det. Och vara med också med arrangörerna, vara delaktiga med arrangörerna. Både vad det gäller hur tävlingen ser ut, vilka domar som dömer. Och även att vara ett visst miljötänk på alla tävlingar. Så vi försöker påverka på många sätt till att det ska bli bra tävlingsplatser. Så att vi får rätt standard här i Sverige på tävlingarna. Dressyrhästarna de startar i Friends nästa vecka. Hopphästarna går i Skandinavium. Hur viktigt är det för de unga hästarna att de faktiskt får uppleva såna här arenor redan vid ung ålder? Jag tror det är väldigt bra. De tjänar ett par år i vart fall. Därför att någonstans så ska de ju vänja sig vid de här miljöerna och bli säkra i det. Och vi har ju ganska få arenatävlingar i Sverige. Vi rider som regel i ridhus. Så jag tror det är en fantastisk möjlighet för de här hästarna. Steffi, du har ju två unga hästar som ska starta i Göteborg nästa år. Hur ser upplägget ut för dem fram tills dess? Ja, de blir ju då 7 nästa år så det blir lite kortare vintervila än vad de fick året till de blir 6 då. Och de får komma igång och tävla någon tävling tidigare än vanligt och så. Och sen så hoppas jag att vi kan hitta den fina formen som vi hade på kvaltävlingen in till Löfsta Future Challenge då. Men i stort sett så de blir ju vuxna så de får lite liknande matchning som de äldre hästarna då.
Tina, du rider din fina Benetton Dream nu i Friends. Hur har matchningen sett ut fram tills? Ja, för honom har det varit ett absolut perfekt år att rida just Löfster Future Challenge. Han har betäckt jättemycket och har kunnat på det sättet vara kvar i Sverige och ändå tävla bra tävlingar med lagom uppehåll för. Och Friends är som en förberedelse för att ta ut honom i riktig internationell Grand Prix nästa år. Så att det ska bli jättespännande att få prova honom i den här miljön. Mm. Ja, om vi ska försöka summera det här samtalet lite. Jens, vad säger du är det viktigaste att ta med sig? Jag tycker det är viktigt att ta med sig att det här kommer att göra skillnad i framtiden. Jag är ganska säker, står vi här om 5 år så kommer vi säga att oj, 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 vilken skillnad det gjorde. Att vi satsar på ungdomarna och vi satsar på de bästa unga hästarna. Jag själv är ju en sån här late bloomer och börjar bli bäst när jag var 40. Det är onödigt, det tar onödigt lång tid. Så kan de tjäna 15 år så tycker jag det vore fantastiskt. Ja. Har ni något att tillägga? Jag vill bara säga stort tack till Löfsta för den här fina satsningen på både mig själv som ryttare och mina fina unghästar. Det uppskattar jag och alla i mitt team otroligt mycket. Ja, stort tack för att ni kom hit. Det ska bli jättespännande att följa era satsningar. Lycka till. Tack för att ni tittade.